Det var Bellman och Fransosen som grälade om vem som hade upplevt den varmaste sommaren. Jag minns en gång att det var så varmt att havet skrek efter vatten, sa Fransosen. Åh, oh, det var väl ingenting, sa Bellman. Jag kommer ihåg en gång när det var så varmt att telefonstolparna skrek efter hundar. Bellman berättar för polisen. Igår kväll var det en ficktjuv som störde min plånbok. Sprang du inte i kapp honom? Jo, jag sprang till och med förbi honom, men när jag vände mig om så var han försvunnen. Bellman var hård i magen och sprang till apoteket för att köpa en burk piller som skulle lösa upp det hårda. Och på burken står det, ta ett piller varje dag om du är hård i magen. Men Bellman tyckte att det stod ta en hel burk varje dag. Så han åt upp allt i burken och sen gick han hem. På vägen hem mötte han en norman som frågade, ursäkta mig, vet du var apoteket ligger? Ehm, ja, det är bara att följa den bruna randen, sa Bellman. Bellman och portugisen var ute på upptäcktsresa i djungeln när de plötsligt blev tillfångatagna av kannibaler och slängde i en stor svart gryta. När vattnet hunnit bli ganska varmt började Bellman skratta. Vad tar det åt dig? frågade portugisen. Här håller vi på att bli kokta levande och så börjar du skratta. Tycker du att det är så roligt? <laughs> ja, sa Bellman, för jag har kissat i soppan. Bellman och en kvinna går i parken. Efter ett tag så blir kvinnan nödig, så hon går in bland buskarna. Plötsligt hör Bellman hur hon ropar, herregud, jag har fött ett barn! Men det är ju inte möjligt, skriker Bellman. Jo, det har två armar och två ben. Bellman går och kollar, nej, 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 nej. du har bara skitit på en groda. Bellman, en tysk och en ryss tävlade om vem som kunde ligga nergrävd längst i jorden. Och När de kom upp skulle de ringa varandra på telefon. Tysken klarade två dagar, ryssen tre dagar. Bellman låg nergrävd en hel vecka. De andra bestämde sig för att gräva upp honom. Varför ringde du inte? frågade tysken. Bellman svarade. nej jag, äh, jag hade alltså glömt telefonnumret. En tysk, en dansk och Bellman tävlade om vilket land som hade snabbast tåg. I mitt land går tågen så fort att man måste skruva fast borden i restaurangvagnen, sa tysken. Det var väl ingenting. I mitt land går tågen så fort att man måste ha säkerhetsbälten, svarade dansken. I mitt land, sa Bellman, så går tågen så fort att man måste spika fast målarfärgen. Kungen och Bellman grälade alltid med varandra. En dag sa Bellman till kungen, nästan alla som dör blir skjutna. Nej Bellman, det där stämmer inte alls, svarade kungen. Jo, följ med mig till kyrkogården så ska jag visa ers majestät. Sagt och gjort. De båda herrarna gick till kyrkogården. Titta här, sa Bellman och pekade på gravstenarna. Sköts av kyrkorådet, sköts av kyrkorådet, sköts av kyrkorådet. Samma sak på allihop. Bellman gick in på apoteket och bad att få köpa vitamintabletter. Ska det vara A, B eller C? Det spelar ingen roll. Jag hade lärt mig att läsa. En gång var Bellman ute på sjön och fiskade med dynamit. Kungen fick syn på honom och satte sig i en eka och rodde ut till Bellman. Bellman, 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 Bellman. Du vet att det är förbjudet att fiska på det sättet. När rodbåtarna var sida vid sida med varandra tände Bellman på en ny dynamitgubbe och kastade den till kungen samtidigt som han frågade, jaha, ska ers majestät prata eller fiska? Bellman, en dansk och en norrman skulle tävla om vem som kunde stanna längst inne i en svinstia. Först gick dansken in. Men redan efter en minut kom han ut och stönade. Oh, oh, grisen fes! Då gick norrmannen in och efter två minuter kom han ut grön i ansiktet och stönade. Oh, grisen fes! Till sist var det Bellmans tur att gå in i svinstian. Efter tio minuter kom grisen ut och stönade Bellman fes. Kungen och Bellman var ute och cyklade och råkade krocka. De ramlade omkull och landade pladdask i ett lerigt dike bredvid cykelbanan. Båda tyckte att det var den andres fel och började skälla på varandra. Till slut blev kungen så arg att han ritade en cirkel i gruset och skrek ställ dig innanför cirkeln och så stannar du där annars sätter jag dig i fängelse. Kungen började slå sönder Bellmans cykel. Bakom ryggen hörde han till sin förvåning Bellman skratta. <går> och Varje gång han vände sig om stod Bellman lydigt innanför cirkeln när kungen till slut hade gjort skrot av cykeln frågade han Bellman varför han hade skrattat. Ja, det var ju inte min cykel utan en som jag hade lånat av dig, sa Bellman. Jag visste, ja visst jag vad dum jag är, sa kungen och såg generad ut. Och dessutom har jag varit utanför ringen sju gånger, svarade Bellman triumferande. En tysk, en ryss och Bellman tävlade om vem som kunde simma över Atlanten till Amerika. Tysken orkade en mil. Men sen blev han trött och drunknade. Sen var det ryssens tur. Han orkade två mil. Men sen drunknade han också. Till slut var det Bellmans tur. Han simmade och simmade och simmade och allt verkade gå väldigt bra. Men när han bara hade hundra meter kvar till Amerikas kust sa han jag orkar inte längre. Jag vänder och simmar hem igen. Polisen till Bellman. Blås, visst. vad har du någonstans? En engelsman, en fransman och Bellman hade blivit dömda till döden och skulle avrättas med giljotin. Vill du ha ansiktet uppåt eller neråt? frågade böden engelsmannen. Engelsmannen trodde att det skulle bli mindre hemskt om han tittade ner i marken så han svarade ”neråt”. Han placerades i giljotinen med huvudet neråt. Men när böden drog i spaken hände ingenting, så han blev frisläppt. Samma sak hände med fransmannen. Sen blev det Bellmans tur och för att visa sig modig valde han att ha ansiktet uppåt. Böden gjorde sig klar att dra i spaken. Då ropade Bellman Ah, nu vet jag varför den inte fungerar. <laughs> Säkerhetssprinten sitter ju kvar. Det var en gång Bellman, en amerikan och en fransman. De skulle få tandställning. Först sa amerikanen, gör det stort. Sen sa fransmannen, gör det snyggt. Till sist sa Bellman, gör det ont. Kungen var ute och red. När han mötte Bellman släppte hästen en ljudlig brakare. ”Hästen fiser! Hästen fiser!” ropade Bellman. ”Tyst!” sa kungen till Bellman. ”Nej, högt!” svarade Bellman. Bellman, en norrman och en tysk var ute i skogen och njöt av tillvaron. Efter en stund kom de till en bro som vaktades av en stor svart riddare. Den stora Svarte riddaren sa till dem, om ni vill gå över bron måste ni betala. Betala, sa Bellman. Just det, ni måste betala för att komma över. Var och en av er måste ge mig tre saker. Och när ni har givit dem så får ni passera. Men kom ihåg att gåvorna måste vara mig till nöje. Bellman gick iväg till ett blåbärställe som han hade sett tidigare. Normannen och tysken gick lite längre bort för att leta efter en bra gåva. Bellman plockade tre blåbär och tog med sig. Han såg vad de andra hämtade, men han nöjde sig med blåbären och gick tillbaka till den svarta riddaren som frågade om han hade gåvorna med sig. Ja, jag har med mig tre blåbär, sa Bellman och räckte fram handen. Då sa den store svarta riddaren, bra! Ta blåbären och stoppa upp dem i röven. Bellman tog blåbären och stoppade upp dem i röven och började gapflabba. Den svarte riddaren tittade förvånat på Bellman. Så roligt är det väl inte att stoppa upp blåbären i röven? Bellman kunde inte svara. Han skrattade, pekade både norrmannen och tysken som kom gående med tre miljoner var.